Idag så tänkte jag göra en liten speciell video. Jag tänkte nämligen plocka ett antal så här grönsaker och blad och grenarna och sånt där. Jag hade tänkt mig typ 3 stycken, men vi får se. Och sen så ska jag då testa med 2 av mina kaniner vad de tycker mest om av det. Och det är helt enkelt det som de äter först. Så det är ett litet minitest om man säger så. Och om jag pausar videon så är det nämligen så att jag hjälper en familj som har köpt en kanin av mig för 4 veckor sedan. Och den kaninen har nu drabbats av ungdjursförlamning antagligen. De vet inte riktigt. Men de är inne hos veterinären och jag hoppas verkligen att det kommer gå bra. Jag vet inte riktigt vad det beror på, men jag tror inte att kaninen har fått världens superbästa foder. Men så kan det bli ibland. Men vi drar igång helt enkelt. Och jag tänker att jag börjar med såna här smultronblad. Vi får hitta lite. Jag måste passa på. Gud. Herregud vad stort. Här. Kolla. Yay. Vi tar och plockar här. Så här då. Så. Jag tar en av varje. I och med att det är 2 kaniner som ska ha det. Sen så kör vi. Oj, herregud. Vad kör vi på sen? Jag tror vi kör på sallan där va. Där. Och. Där. Och på persilja. Det kan ju vara så att de tar det som det finns mest av, eller det som är liksom det som är störst eller vad man ska säga. Men ja, det här är inte liksom så här vetenskapligt test eller någonting sånt, utan det är lite så här skojskull. Jag tänker mig att vi lånar typ den här. Så lägger vi upp det lite fint. Så. Sådär. Och det här testet kan ni göra hemma med era kaniner också. Det är faktiskt jättekul. Och man kan ju göra det med frukter. Till exempel. Typ. Ja, äpple. Banan. Jordgubb. Exempel. Så. Och 1 och 2. Ser ni nu. Och 3. Okej, salladen var det han gick på först. Okej, sen blev det... Nej. Ja! Titta! Ja, gubben! Okej. Han tar det direkt ut. Ja, varsågod. Okej, det bevisar alltså att det som Chaplin verkar tycka om mest är sallad. Sen kommer definitivt persilja. Och han verkar inte ens tycka om jordgubb, eller vad säger jag, smultronblad. Okej, då vet jag det. Jag ska inte ge dig smultronblad mer, Chaplin. Du har ju massa kvistar här. Då tar vi lilla Nikito. Så, slänker vi upp lite snyggt på hans lilla tallfick, eller vad man ska säga. Men du får stanna där inne. Vi kan köra det i en annan ordning faktiskt. Nej, det gör vi inte alls. Då blir det inte ett riktigt test. Så. Oj. Sådär. Okej. Han går direkt på det här salladsbladet. Det här var jätteintressant att se. Ja, men titta. Du kan titta på hela ditt lilla. Okej, och sen så går han direkt på persiljan. Vad tar du sen då? Ja, och typ inte alls det där. Ska du ha det här? Jaha,
Jag har alltid trott att ja, okej, nu blir jag lite dissad idag. Jag har alltid trott att mina kaniner säger, jag kommer säga, ja, smultronblad. Nej, det vill de inte ha. Ja, ni ser, man kan få reda på mycket genom ett sånt här test. Ja, jag tänkte göra ett till test i en annan video. Så kolla uppåt. Det finns nog en till video om ni gillar det här. Mm, hejdå!